Vi är i Lidköping och vi har just varit på en workshop om yttrandefrihet. Så att jag tänker att det är läge att ta en folkvisa och den är inte om yttrandefrihet. Jag har köpt mig ett par nya fina skor, de gamla har jag dansat sönder. Aldrig vill jag se de gamla skorna mer, och aldrig vill jag tjäna bunder. Blå rocken på grå rocken och blå rocken på grå rocken och bonddräng i fjol och nämnde man i år, men nästa år då blir jag herre.